En av Sveriges mest intressanta samtida författare är sedan länge Birgitta Trotzig. Hon debuterade 1951 när hon var några och 20 år gammal. Sedan dess har hon gett ut ett sammanlagt 15-tal böcker. Prosalyrik med titlar som Bilder, Ordgränser eller Anima som kom här om året. Hon har skrivit romaner, Det utsatta, En berättelse från kusten, Sveket, Sjukdomen. Hon har skrivit noveller, essäer, litteraturkritik och skrivit många artiklar om måleri och bildkonst. När vi gör det här programmet har hon nyss avslutat ett nytt stort prosaverk som hon gett namnet Dykungens dotter efter en saga av H.C. Andersen. Birgitta Trotzig är född i Göteborg och uppvuxen i Kristianstad. Under en lång period av sitt författarliv har hon varit bosatt i Frankrike. Numera lever hon i Sydsverige, i Lund. Hon är sedan 50-talets mitt katolik. Hon är gift med målaren Ulf Trotzig. Det här är ett samtal om hennes författarskap, om religionens betydelse, om bild och bildskapande, om dagens moderna värld, men också om den alldeles nyskrivna boken. Gud skapade mörker och ljus. Gud skapade himmel och jord. Han skapade också de främmande mellantrakterna. Jag har en historia att berätta. En kvinna kommer vandrande. Hon kommer utifrån yttersta landsbygden där allting är underliga burar. Hon är på väg till staden. Hon har sina skäl. Jorden var en stark kropp under henne. Den bar henne. Dess mörka ansikte såg tålmodigt upp på henne. Havet strålade och glittrade runt nästan hela horisonten. Himmel och hav flöt ihop till ett enda ljus. Genom det strömmande, bländande, havssusande ljuset gick hon. Men ljuset, havet, dofterna nådde henne inte. Hon bar med sig ett minne. Det ville hon glömma. Men om man mycket starkt vill glömma kan man bli så bunden i det man försöker glömma att man inte rår med och ser något annat heller. Därför låg nu världen som död för henne. Strålande himmel, strålande hav. Men ögonen såg inte det de såg. De såg en mur utan himmel, hög och livlös. Reste den sig. Den här upplevelsen alltså av civilisationsbrottet, alltså, den är ju liksom min generations
stora upplevelser. Alltså, för jag tror nästan inte de som är födda, låt oss säga 29, alltså, har upplevt, så att säga, nästan de sista som har upplevt, alltså det gamla landet riktigt på allvar, alltså det urlandet som det var och som det då alltid hade varit. Och sen hela den här accelererande och hemskt snabba omvandling. För jag tänkte länge alltså att det här måste ju vara jag som är speciell och som var bara som vantrivs oerhört i det här. Men sen har jag upptäckt att det är ju inte bara jag, utan det är ju hela den moderna världen alltså, som känner denna oerhörda förvirring och vantrivs och också liksom illamående med denna hastiga förflyttning från medeltiden till science fiction nästan. Och man känner då, man upplever detta som ett kolossalt illabefinnande. Man vet inte var man befinner sig alls. Och jag tänkte att alltså, vi bodde i Malmö och i ett speciellt avskyvärt område där. Och jag tänkte att alltså, det är ju inte möjligt detta. Man måste kunna avtvinga alltså, denna betong, sin inre betydelse och sin inre bild. För detta är ju inte någon meningslös. Det är del i en utveckling och det är ju inte någon meningslös förstörelse. I varje fall så är det någonting och man måste hitta mönstret i det. Och på det viset så började jag, så tänkte jag först att jag skulle skriva en realistisk, jag började sådär, alltså från land till stad. Men sen så är ju inte detta min natur, utan min natur är då så att säga sagoberättarens. Och så att därför så gick den organiskt över i denna mera själsliga saga med då realistiska partier i. Jag har också upplevt det här oerhörda brottet och att man plötsligt är kastad ut i universum och där får man försöka hitta någon form av väg. Moderna samhälle, det är ju på marsch överallt, men mer eller mindre man har tagit det mer eller mindre milt och det liksom blandas mer eller mindre radikalt, men alltså i vårt land har ju detta skett total radikalt så att säga, med då ett utplånande av det förflutna som innebär en akt av förträngning, av så fullständig förträngning som möjligt. Så jag menar, det här med att riva de gamla husen och sånt, alltså det är ju en symbolhandling för denna vilja att liksom detta ska vara glömt. Och boken handlar ju alltså om en människa som vill lämna allt bakom sig för att bygga något nytt. Och så handlar det om hur denna dröm blir en falsk dröm som förstör henne. Ja, det är en roman om splittringen. Om människans splittring och klyvnad. Där återknyter du i och för sig till ett folksagemotiv. Du har själv beskrivit folksagans gestalter som på gränslinjen mellan en obönhörlig determinism, alltså att detta måste ske, och en fantastisk frihet. Mm. Och på samma sätt är ju då dessa moderna människor som du beskriver splittrade mellan determinism och frihet. Mm. Och frihetens ögonblick, korta ögonblick, dyker ju upp nästan som ett slags under, en slags visioner. Ja, ett slags bildseende hos dessa personer. Håller du med om ja, den beskrivningen? Jo, men det håller jag visst med om. Därför att det är de frihetens ögonblick alltså i existensen, de är ju under. Alltså de för en alltså i korta ögonblick utanför naturlagarna.
Och jag menar, det kan man ju då, alltså, för det kan man ju använda ett folksagetema, för detta är ju en konstant. Människan är helt enkelt så. Alltså att determinismen bryts ibland och är kvar ibland. Så att man lever i en sorts gränsland mellan ofrihet och frihet. Och mellan då död och naturlagar och alltså en annan sorts liv. Liksom, jag menar, man har ju då de här bilderna av sländan som tar sig ut ur sländlarven och sådär. Jag menar, och fjärilen ur puppan och allt det där. Och det här boken är liksom då ett försök att gestalta detta tillstånd av övergång. Maskinerna stod tätt. Människorna, som nästan bara var kvinnor, rörde sig tätt om varandra i den halvdunkla, ogenomskinliga luften. Det var en kvav luft att andas. Tung och liksom härsken av lukten av ull, damm, rykande maskinolja, kvinnokön. Hjulen snurrade, spolarna sköt. Ångan rusade. Rensmaskinerna rensade. Plysmaskinerna blandade och oljade. Kardmaskinerna kardade. Spinnmaskinerna spann. Vävstolarna vävde och slog. Livsmassan, den tvinnades och sträcktes. Delades och knöts. Höll och brast. Tvinnades och lagades. Den rann från spole till hjul. Från hjul till rulle. Tråd i nät, nät i nät, solvades och varpades, blev väv som valkades och filtades. Salarna och maskinerna speglades i alla ögonens glanshimmel. Maskinen representerar ju till att börja med, alltså i mänsklighetens historia, så representerar den ju befrielse. Och sedan så befanns det ju att detta var en ny fångenskap. Och därför så har jag menar, de här fabriksinteriörerna, de är ju liksom realistiska men dock själsliga bilder av denna hennes inre fångenskap. Men jag ville faktiskt att de på samma gång skulle beskriva en exakt historisk process som var under den perioden, alltså på 30-talet och 40-talet, så såg den ut sån, som alltså då interiörerna från den här julfabriken och julen som svänger och alltihop det där. Och som nu har en annan uppsyn, alltså en mera robotartad och så att säga kliniskt renare, men på något sätt ännu hemska. Du har sagt någon gång att människan tycks ha ett konstant förråd eller ett outtömligt förråd av bilder inom sig, och det menar du gäller för alla? Ja, det menar jag gäller för alla. Alltså, sen så är alltså just att vara berättare eller målare eller kompositör, alltså det är då liksom speciella läggningar som, jag menar, det vet man ju inte varför. Varför somliga just gör så. Men själva världen finns ju inom alla människor. Och alltså i det moderna, så att säga, har detta blivit så splittrat, alltså de här delarna av den mänskliga tillvaron har blivit så oerhört, det har uppstått sådana oerhörda klyftor emellan, men alltså bara för 100 år sedan, alltså i bondelandet, så var det ju inte så långt emellan, därför att alla människor
gjorde mer eller mindre någonting. Alltså de, vissa gjorde naturligtvis de bra allmogemålningarna, men alla gjorde något och alla kände igen dessa bilder och levde dem. Och hade dem som liksom mönster för sin fantasi. Och nu så är detta väldigt splittrat. Det är klart att det finns liksom början till en sorts folkkonst på ett plan, alltså i då vad här man ska säga ungdomsrörelserna, musiken, alltså den musik som alltså folk under 20 sysslar med, för den är ofta väldigt aktiv och skapande alltså numera. Det är ju inte bara så kommersiella historier, utan det är ju alltså saker som faktiskt blir till. Så att jag menar, det här är nog någonting som alltid finns och som alltid på ett eller annat sätt bryter sig iväg. Ja, fast det som du beskriver, jag menar, det är ju hur dessa ungdomar får arbeta alldeles utan en tradition, ofta i protest. Och det som du skildrar, det som du diktar om i den här sista romanen, det är ju detta fantastiska, att det är ju inte bara så att säga en stadsbild och ett avtrycken och i det yttre av ett gammalt samhälle som har förstörts, utan det är faktiskt människans inre. Mm. Det är en ödeläggelse av det skapande inom människan. Ja. Så, och det är ju det fruktansvärda som sanningen som du diktar om. Mm. Och där vet jag inte. Jag menar, på det sättet står ju din lustens knutpunkt, nämligen att göra bilder, står ju i tjänst, eller där finns en önskan om en förlossning av den skapande kraften hos människan som sådan. Ja. En slags besvärjelse nästan. Vi har bott i Spanien, vi har bott i ett år i Italien och vi bodde i 15 år i utanför Paris, vilket ju är liksom nästan en hel, jag vill inte säga en hel livstid, men i alla fall ganska länge. Och att vi då till slut bestämde oss för att vara i Paris, dels är det ju alltid en händelse. Paris är inte Frankrike, utan Paris är liksom ett konglomerat av väldigt, väldigt många nationer. Så att man träffade folk av väldigt många nationaliteter där och hade inte känslan av att man var i ett speciellt land egentligen. Utan det är genom det franska som mötte man allt möjligt. Paris. Lukten av människor som en varm hud. Till och med metrostationerna ikläder sig en sorts ödslig, varm kroppslighet. Fimpar, spottloskor. Det skugglösa neonljuset genomtränger varje linje. Avslöjar, utlämnar, utplånar. Alldeles nakna och tomma är det dödströtta, svettiga, gråa ansiktena i människofloden mellan 6 och 7 på kvällen. Här finns ingenting intressant, bara människor. En stor, vilsen, utmattad, utjagad kropp som pressas genom gångar, slussas genom järndörrar, transporteras, färdas.
någon gång att du så att säga mötte den ryska kulturen i Paris. Ja, det gjorde jag genom just att allting finns ju översatt. Och vad som jag började med den att förstå att det här att Sovjet, det här var ju på 50-talet och den kalla krigets tid, att Sovjet var inte en entydig sak. Det var i slutet på 50-talet så stod det i en tidskrift en översättning av en essä. Och den här essä den hette om socialrealismen. Och det var en mycket lång, mycket sofistikerad essä. Som, och författarens tes slutsats alltså var att han sa ungefär så här att ett samhälle, ett fullkomligt vansinnigt samhälle som vårt kan man inte beskriva i realistiska termer. Man måste vända sig till det fantastiska, till det groteska. Alltså man måste skriva Hoffman-sager eller Dostojevskij-berättelser, men man kan inte skildra det som med normala verklighetsmedel. Och detta tyckte jag redan då var så väldigt bra norm för konstnärligt skapande överhuvudtaget, så jag kände mig mycket befryndad med den här då anonyme sovjeten som sen alltså efter några år avslöjades var Andrei Sinyavsky som ju blev mycket känd. Och det var hans första bidrag i väst. Och sen så kom jag successivt alltså att följa via översättningar detta andra Sovjet eller andra Ryssland kan man kanske säga. Som liksom då, jag menar det öppnade sig en hel värld för mig verkligen. Betytt väldigt mycket alltså, för jag har sett alla hans filmer och ett otal gånger jag tycker han är mycket föredömlig som konstskapare just därför att det rör sig om en bildvärld som är bara bild och sedan så får den verka i en på ett okommenterat sätt och jag har haft kolossalt mycket hjälp av hans filmer. Alltså i den här sista boken till exempel så finns det faktiskt rena... Jag vill inte säga att jag har precis skrivit av bilderna där, men i varje fall sättet. Alltså, i varje fall så hjälpte han mig hemskt mycket med att införa ljuset och ljusbrytningar och ljusgenomträngningar. Fast det har du ju haft tidigare för... Ja, det är väl mycket möjligt, men jag kände dem i alla fall alltså, eftersom jag efter det hade sett alltså, dem, i synnerhet alltså, Tarkovskis sista filmer. Alltså, han arbetar väldigt, väldigt mycket med ljus. Jag har alltid gjort alltså, ljus genom vatten och sånt. Ja. Alltså, så tänkte jag att detta kan man verkligen använda hur mycket som helst. Ja. I alla fall blir jag medveten om detta. Ja. Och... jag menar, överhuvudtaget så är ju hans uppträdande som... på den västerländska
arenan så att säga är ju ett väldigt egendomligt fenomen, därför att det är ju, han är ju något som vi saknade. Och denna osjälsliga eller andlig, kan man faktiskt säga, erfarenhet som han gestaltar, den har ju då destillerat ut sig och är ju resultatet av till och med ett par generationer så alltså oerhörda vonder, om man vill säga. Och det här har ju då gett ett färdigt resultat i hans filmer, och de kom ju här som någon form av uppenbarelse. Mm. Därför att det var ju någonting vi, sådana filmer fanns ju inte här. Nej, men det följer ju som ett läskande regn över hela den här marknaden. Tarkovsky gör, och det är väl det som fascinerar dig, det är ju att det är en slags genomlysning inifrån, att bilderna läggs väldigt oförmedlat till varandra som tillstånd som beskriver en atmosfär, en inre atmosfär. Mm. Alltså. Och det... Jo, det är bilderna som själstillstånd, och det var man alltså inte van vid faktiskt särskilt mycket. Jag kan inte, han representerade alltså något helt nytt. Jag kommer ihåg alltså när jag såg Ivan Rublev, alltså den yttersta domen, den gick den på 60-tal, 67 tror jag det var. Så den kom till Paris och den fick inte vara med på festivalen i Cannes, för den var inofficiell, alltså det var en massa trassel. Mm. Och ja, den gick då något i Paris i alla fall, och jag såg den, det var fullkomligt alltså som ett slag i huvudet. Alltså jag liksom... Jag har inte hämtat mig än. Så att, och det tror jag är ett inflytande som kommer där. Liksom att, jag menar, det är ju möjligt. Man vet ju inte hur mycket han kan göra film i väst, alltså, i längden. Men i varje fall så finns ju de filmer han har gjort. Som alltså, det är ju en otrolig tillgång för oss. Det talades mycket i Spanien under Franco om den inre censuren. Att folk liksom behärskar sig. Men att den i Sovjet alltså så pass ofta alltså bryts av folk som då tar sitt mod i sina händer och skriver de dikter som de vill, och sedan faktiskt då åker i fängelse för oerhört många år för detta, att de har skrivit en modern dikt. Mm. Och inte för något annat, inte för att de har lagt bomber eller någonting, nej, de har skrivit en dikt. Det är ju det, att där finns ju inte bara en inre censur, utan där finns också en yttre. Men när du säger detta så undrar jag ju då om inte denna, ska vi säga, väldigt snabba omvandling av vad vi här kallar Sverige, men som ju är en mera universell företeelse, där Sverige kanske har gått i spetsen. Denna omvandling av Sverige från ett agrarland och till ett modernt samhälle, detta som du beskriver i din nya roman, alltså på ett psykologiskt plan bland annat. Har inte detta drabbat också konsten speciellt mycket här? Jag menar att det finns en... Om detta samhällsbyggande så att säga måste ske till priset av en förträngning av det förflutna, så måste det ju i rimlighetens namn också ha drabbat konsten i form av en inre censur eller ett bildförbud. Mm. Har du känt något i ditt eget skapande, jag menar, du kom tillbaka till Sverige, av detta?
Alltså det var ju en period. Jag vet inte om man kan liksom, jag vet inte hur mycket man kan generalisera detta och hur mycket man kan liksom se denna utveckling som på något sätt determinerad. Men det var ju alltså en period när man i varje fall alltså hade de tendenserna, alltså när folk på något vis försökte att tänka i en slags dogmatiskt politiska banor. Som om de hade varit i Sovjet fast de inte var det. Det var ju då absolut inte nödvändigt. Och den perioden var ju, jag menar, den är ju över nu, så det var ju liksom en slags tankeexperiment. Men den kändes ju hemskt obehaglig. Därför man kände det liksom i folk när de ogillade en. Och man kände också i sig själv alltså liksom att jag borde nog kanske göra någonting helt annat. Tänkte man betänksamt. Det finns ju ansvaret och nyttan och alltihop det där. Vale, legameta. Sakta går tiden fram genom universum. Hekatomb efter hekatomb faller ner i dödsschakten. Världens harmoniska ordning är ett dödsvrål. Sålunda tror jag bara på mirakler och under. Religionen är, om man ska säga, folkkonsternas blomma. Eller rot snarare. Alltså därför att det är liksom det undermedvetnas grund. Och sedan så växer alla andra yttringar på detta träd. Och jag tyckte då att vår samtid var egendomligt tom och fattig. Och liksom avskuren ifrån detta stamträd, så att jag tyckte rimligen att man, när jag såg mig om i religionshistorien och i kulturhistorien, det var faktiskt sådana argument, så tänkte jag att för sitt livs skull, för att det kunna andas, så måste man återknyta med denna tradition, va? Denna inre och yttre uttryckstradition som är religionen då. Påsken i liturgin, alltså i kyrkans firande, det är ju ett då återupplevande av Kristi död och uppståndelse. Och därmed alltså innefattat i det varje enskild människas död och uppståndelse och hela världens och universums död och uppståndelse. Det är ju då alltså en hoppets ritual. Det är det ju verkligen. Alltså, jag menar, det är till skillnad från alla andra åskådningar också, så är ju detta det liksom det kanske absurda, men dock alltså mycket betvingande hoppets åskådning eller upplevelse. Och det här mönstret finns ju i alla mina böcker, för att de är faktiskt de är faktiskt komponerade på dessa liturgiers grund, liksom på en verb. Och det bryter då fram reminiscenser. Alltså från och med de utsatta så är det ju medvetet
De två böckerna innan var ju liksom lite på ett annat sätt. Men de här är medvetet komponerade som en sorts mässor, kan man säga. Och de slutar också så. De slutar alla med en slags uppståndelse. Hälsning, fast det kan jag inte säga att inte alla, låt oss säga, mina läsare har urskilt detta. Så det ligger ju ganska, det ligger som ett mönster ganska djupt begravt under, men som i alla fall bryter igen. I gryningen var hon ute vid havet i Klagshamn. Klagshamns fabriks ruiner stod svarta och tomma. Livet hade varit, rasat fram, förgåtts. Skalet som sprängts av hettan var kvar. Allt var tomt och tömt. Förbrukade stenar, förbrukat byggnadsmaterial. Rashögar av genombränt murbruk. Men överallt i jorden sov steklarna och skalbaggarna i sina puppor. Över jorden och det ännu döda gräset låg gryningsljuset. Den svarta jorden blandades allt mer upp med ljus. Ljuskorn för ljuskorn blev till. I det klara havsljuset syntes ön i universum. Då kom den återuppståndna unga kvinnan mot henne på stranden. Det breda mörka ansiktet var lugnt och glödande i soluppgången. Hon inneslöt i sig alla de döda. Liksom stenen under altaret gömde barnet i sin buk. Flickan visade modern på ön. Runt ön låg sångsvanar som hade övervintrat. De sjöng i havet, varandets slut och början, alltings andning. Just då steg solen upp ur havet. Den strålade över land och hav. Överallt nådde de blixtrande strålarna. Överallt gick solen i kamp med de framtida städerna.